Ja, Siv Torstensson heter jag och här är min kollega Ann-Charlotte Klarén. Hon är inte på, hon är mutad. Och nu har vi idag fått mycket information från regionen, inte från regionen, från regeringshåll, från myndigheter. Och nu skulle vi fundera lite grann på vad kan vi göra på regional nivå? För vi jobbar ju tillsammans med Västkom då. Hur kan Västkom stötta kommunerna i det här arbetet som ni har berättat om? Då har vi en handlingsplan för 2016 som handlar om regional utveckling. Och för att tydliggöra då vilka vi är så är vi Fyrbodal där jag jobbar som samordnare. 14 kommuner. Oops. Så har vi Skaraborg, 15 kommuner där Ann-Charlotte jobbar. Boråsregionen inte representerade här idag. Och sen är det GR, Göteborgsregionen. Och tillsammans är vi 49 kommuner, så det är en jättestor organisation. Och då har vi Västkom som håller ihop oss så att vi kan samverka på ett effektivt sätt. Och då är handlingsplanen vårt stöd för vad vi ska jobba med. Lite kort vad handlingsplanen tar upp då. Så jobbar vi med kompetenshöjande aktiviteter. Det här är lite grann en att vi ser till att kunna bygga arenor för att bygga den kompetens. Så vi har ju hört väldigt mycket idag att kompetens behövs för att komma vidare i alla de här frågorna. Så att vi tar tacksamt emot inspel också för vilka utbildningar och kompetenser som ni tycker att vi ska fokusera på. Det finns också ett uppdrag som handlar om e-arkiv och då kan man fundera på om det finns förutsättningar för en länsgemensam lösning för långtidslagring. Det är ett uppdrag. Infrastrukturen handlar ju då om den kommunikation som sker idag mellan landstingen eller regionen och kommunerna som ska bytas ut under året här. Och ja, det är där vi kör Klara SVPL och annat som vi har tillsammans med regionen. Vi gör också kartläggningar av verksamhetssystem och den informationen som blir av den kartläggningen är kommunernas verktyg. Vi vill ju egentligen att kommunerna ska kunna hitta samarbetsytor. Vad är det för kommuner som har samma system som jag? Vi kanske har samma frågeställningar för integrationer och annat. Och så finns det ett befolkningsregister för Västra Götaland och Hallands län som vi också hjälper till för de kommuner som vill komma åt det folkbokföringsregistret för att titta på personuppgifter. Och sen har vi det största området och det är ju e-hälsa då. Karl nämnde jättekort om 3R och framtidens vårdinformation. Och det är ju ett arbete som precis har startat upp. 3R är ju 3 regioner och inom de 3 regionerna finns 108 kommuner. Och det handlar om en samverkansstrukturer. Patienten i centrum och utan organisatoriska gränser. Och här verkar Västkom för att bidra med kommunernas behov. Och det har som sagt bara startat upp än så länge. GITS är en gemensam samordningsfunktion mellan regionen och kommunerna. Och vi har samordnare här. GITS samordnar de funktioner som vi har tillsammans. Det är ju samordnad vårdplanering, hjälpmedel, distansmöten och annat. Ersätta fax är en fråga som har kommit upp och där jobbas det ju också på både nationell, regional och lokal nivå. Och man pratar om då säkra digitala lösningar. Och det kanske inte bara handlar om kryptering av meddelanden och ersätta faxen som en funktion, utan kanske andra arbetssätt och metoder också för att effektivisera hanteringen.
Välfärdstjänster i samhället. Det handlar ju mycket om det som ni pratade om. Om standard, om hur systemen ska vara kompatibla med varandra. Teknik handlar det om. Och här pågår ett gemensamt arbete med regionen. Och att ta fram förutsättningar för välfärd i hemmet, välfärdstjänster i hemmet. Gemensam informationsstruktur för vård och omsorg. Det är ju mer det mjuka då, alltså det är begreppen. Det är termer och begrepp, och här pågår ju också arbete på alla nivåer. Och målet är ju att man ska kunna byta information med varandra på ett standardiserat sätt då. Digitala signeringslistor är ett annat projekt. Där ett tiotal kommuner nu tittar på att ta fram en kravspecifikation för, som sen kan leda fram till en upphandling utav digitala signeringslistor. Och det ligger mycket i det vi har pratat om hela dagen egentligen. Hur man ska kunna göra det och de stöd och möjligheter som finns. Och sedan är det samordnad sammanhållen journalföring NPÖ. Och det tror jag vi är ganska duktiga i Västra Götaland att vara anslutna. Nu är nästa steg, och det är att börja använda det också effektivt. Och här är ju frågan mycket om kunskap och utbildning i de frågorna. Ja. Det största uppdraget som jag tror vi har just nu, det är ju konceptet trygghet, service, delaktighet i hemmet. För digital teknik. Och då blir det Ann-Charlotte som får prata om det. Ja, då ska jag fortsätta och prata om det här konceptet. Och koncept trygghet, service och delaktighet i hemmet med digital teknik. Det var ju ett koncept som kom in i överenskommelsen som Socialdepartementet och SKL hade med i överenskommelsen 2014. Och det man skrev i den här överenskommelsen, det är lite bakgrund det här, det var att vi skulle fatta beslut i kommunerna, vi skulle påbörja den här processen. Vi skulle ha en långsiktig plan och vi skulle jobba tillsammans. Och jag vet när det här kom så började vi fundera väldigt mycket, men vad är det här konceptet, trygghet, service och delaktighet i hemmet? Var är facit någonstans? Och ingen hade facit, det var väldigt frustrerande. Men i alla fall, kommunerna, alla kommuner i länet har fattat ett beslut att man ska påbörja det här arbetet. En del kommuner har fattat en långsiktig plan, en del håller på med arbetet, och vi e-hälsosamordnare i länet funderade på hur ska vi stötta kommunerna i detta arbetet. Så det vi gjorde, det var att jobba fram en vägledning med olika steg och en idé på hur vi skulle jobba med de här frågorna. Och man kan väl säga att det är vårt sätt att göra en självskattning kring hur vi ligger till kring den digitala tekniken i hemmet då. För grunden var ju att hur ska vi göra detta i samverkan då? Inför 2015 så fick man som kommun, vill man vara med i det här arbetet så fick man som anmäla sitt intresse. Och ett antal kommuner sa att vi vill vara med i det här arbetet, och vi startade en regional arbetsgrupp med företrädare från de olika delregionerna, och vi hade möten delregionalt. Och i den regionala arbetsgruppen så tittade vi på vägledningen och jobbade fram, alltså hur ska vi få mer underlag, hur ska vi hjälpa kommunerna i det här? Och vi hade den här processen att jobba efter, och det vi har jobbat mycket och tagit fram underlag, det är kring analysera. Men det första steget, det var att organisera sig. Och det vi skickade med kommunerna var att när ni ska jobba med de här frågorna, jobba tillsammans, olika kompetenser. Den som jobbar med informationssäkerhet i kommunen, någon från IT-avdelningen, kanske några enhetschefer. Många kompetenser som är berörda kring det här området, för vi behöver ta vara på allas kompetens, för det här berör många områden. Och sen kommer vi till den här analysera-fasen. Och det här är det stora jobbet som är i kommunerna, som har varit med, att man måste som göra den här digra arbetet med de här många frågorna i det här dokumentet, de här guiderna som vi har.
Och det man ska göra det är att göra en nulägeskartläggning. Man analyserar och man sammanfattar det här i en SWOT. För vi har använt SWOT-analysen som metod för att strukturera det här arbetet då. Och vad ska man då kartlägga? Ja, det handlar om informationen, det är kommunikationen, åtkomsten till internet. Vad har vi för åtkomst i ordinärt boende i vår kommun, i särskilt boende, i boende för särskilt stöd och service? Vi kanske har boende för ensamkommande barn och ungdomar i vår kommun. Hur ser åtkomsten till internet ut i de boendena? Vi har, ska vi se om vi klickar där. Här kommer produkter. Vad använder vi för produkter? Vad har vi för smartphones, datorer eller telefoner? Och vem använder de här produkterna? IT-system. Vilka är det som använder det här och hur använder vi dem? Är vi nöjda med hur vi använder dem? Får vi ut all nytta som finns i de här systemen vi använder? Vi tittade också hur har vi det med brukarmedverkan i vår kommun? Hur är de delaktiga i de här frågorna? Sen ställde vi också lite frågor om personalens inställningar och attityder. Hur är delaktiga i politiken i de här frågorna? Har vi några mål för det här arbetet? Hur jobbar vi med informationssäkerhet? Vi var ganska avgränsade i våran regionala arbetsgrupp att det här skulle inte bli för stort utan det skulle vara tillräckligt så att man skulle kunna orka att jobba igenom de här frågorna i sin kommun. För man kan ju bli väldigt stor så här och breda ut sig ordentligt och då orkar man inte till slut. Så att det måste liksom vara tillräckligt good enough. Så vi värderade väldigt mycket. Och så pratar vi om samverkan. Vi hade också två områden till, men där har inte så många kommuner gjort den. Och det var organisation och ekonomi och marknad. Sen skulle man utifrån det här identifiera sina behov. Och mycket av de här svagheterna som kom fram i SWOT:en blir ju det här som vi behöver utveckla. Men man fick också titta på, har vi gjort några brukarundersökningar till exempel? Vad säger brukarna? Vad vet vi om det? Vi hänvisade till några arbeten som är gjorda i Sverige för att ta in underlag. För vi sa att det inte är rimligt på den här tiden att man ska ut och göra en egen brukarundersökning. Och sen var det också att titta, vad säger man nationellt kring de här frågorna? Och vi rekommenderar att man skulle läsa till exempel high-tech och empati eller titta på Anders Ekholm när han pratar. Vad säger man om standards? Och vi har tittat på myndigheter för delaktighet att omvärldsbevaka, att vi behöver som titta vart finns bästa kunskaper, för vi behöver bli mer kompetenta kring det här. Så det handlar om att identifiera behoven. Och sen utifrån det här fundera och värdera, hur hänger det här ihop? Är det här viktigt för att införa trygghet, service och delaktighet i hemmet? Och så fick man göra en prioritering och här är det svåraste att välja, är det viktigt eller är det inte viktigt? Ja, det är viktigt men kanske inte så viktigt för att införa digital teknik. Då är det inte viktigt i det här sammanhanget. Så det är lite sådana här frågor för att vi ska bli lite konkret. Och utifrån det här sen när vi har fått in de här underlagarna från kommunerna så ska vi göra en gemensam målsättning och komma fram till en handlingsplan som ska vara på lång sikt. Och den här handlingsplanen ska vara en mall så att till exempel om Grästorp som har varit med som ska prata lite här, då kan de ta den här mallen och lägga till sina egna kommentarer, men att man ändå har ett underlag som man har jobbat med och som man kan börja jobba vidare med. Och så här kan det se ut där vi har regionalt arbetsmöte. Och då tänkte jag ställa några frågor till Grästorp som har varit med. Lena Hallén har varit med både i den regionala arbetsgruppen och jobbat med frågorna lokalt. Och Lena, vad ser du för nytta att göra den här kartläggningen och analysarbetet för Grästorps kommun till exempel? Ja, vi såg ju det här att när vi resonerade om olika saker så trodde vi så himla mycket och vi trodde att vi visste och vi trodde att vi hade en ganska klar bild. Så när vi satte igång med det här så hade vi väl lite grejer för ögonen också att det här ska väl gå fort. För det här kan vi ju nästan redan. Men det visade sig när vi trängde ner i de här frågorna och i arbetsgruppen verkligen började diskutera och analysera. Vad står det här för? Är det på det här sättet? Jaha, vad leder det här till? Så blev vi både förvånade, vi blev också bekräftade.
Så vi såg att det här var ju en väldigt, väldigt nyttig analys som gav oss mycket på fötterna. Mm. Så det var väldigt nyttigt för oss att göra den. Den första fasen i det här arbetet var att utse en arbetsgrupp som skulle få mandat att jobba med den här frågan. Och Marie, du har ju suttit med i arbetsgruppen. Har du några funderingar på hur gruppens sammansättning har varit, om det har varit någon som ni har saknat i arbetsgruppen? Ja, gruppen bestod av Lena som utvecklingschef och mig den i hälsonätverket. Mig som enhetschef för funktionshinderområdet bland annat, och en enhetschef som hade ansvar för hemtjänsten, våran IT-strateg. Det var vi fyra som ingick i arbetsgruppen. Och ja, kanske under resans gång har vi inte funderat så där jättemycket, men när du ställde frågan så tänkte jag ändå så att ja, vi har hört rätt mycket om att det här med ledning, politiker, det kanske hade varit bra men att ha en person därifrån med som ett litet bollplank. Jag minns ni några av våra träffar. Sen har vi ju, är vi ju en ganska liten kommun, 5600 invånare ungefär så. Och att man har ganska så bra närhet och koll på varandras områden då, man vet vem man ska fråga. Så det är väl någonting som vi har sett, att varje kommun har organiserat sin arbetsgrupp på väldigt olika sätt. För man måste fundera på hur är vi organiserade, vad är bra för oss? Jag har hört ifrån några kommuner, ja men vi tänker ta den här mallen och så tänker vi ta den i våran kommun sen. Tycker du att det är bra, Lena? Det var en ledande fråga, kände jag. Ja, det var... Då ska jag svara ja. Ja, därför att varje kommun är faktiskt unik. Vi har olika storlek och vi har olika kulturer med oss. Vi är glesbygd och vi är tätbygd och vi har olika, vi har organiserat oss olika och så vidare. Så att ja, jag tror det är jätteviktigt att var och en tränger ner och analyserar sin egen kommun. Det tror jag. Det vill jag rekommendera. Det är tufft arbete, men oj, oj, vad kul. Avslutningsvis så tänkte jag ställa en fråga till Marie. Är det något särskilt som du skulle vilja lyfta fram som inte du hade tänkt eller visste om eller var så medveten om som har kommit fram i er kartläggning och analysarbete? När man pratar e-hälsa så hörde jag talas om digitala trygghetslarm, giraffer, trygghetskameror, nattillsyn. Jag som jobbar inom funktionshinderområdet blev sådär, ja men vad finns det, vad är det här för oss? Och det var nog, vi hade nog hållit på och jobbat ett tag innan det blev sådär dörröppnare för min del. Jag håller på med en verksamhet som ska byta lokaler. Och vi började prata om sådär, ja men som personal sa, vi måste köpa nya CD-spelare. Och då blev det sådär, CD-spelare, jag har varit inne i den lokala butiken. Jag såg inga CD-spelare. Alltså vad är det man använder nu? Jo, det är Spotify, det är Netflix. Alltså i verksamheten, vi har hur mycket filmer som helst om man tittar på en gammal videobandspelare där banden hackar och sådär. Ja, men vad är digital teknik för oss i det här området? Dels det, plus att vi vet också, eller jag har ansvar för en servicebostad och de bor i egna lägenheter. Där finns inga fiberkopplingar liksom. Och då har vi ibland kontakt med habiliteringen och så säger de, ja men det finns fantastiskt fina appar och man kan ha i sin telefon. Jo, men det förutsätter ju att man har surf på sin telefon. Eller att man har en bredbandsuppkoppling. En del har det i alla fall, vet jag, kanske till sina datorer. Men många av de här har inte, alltså då blir man nästan så att man inte ens får hjälpmedlen som kan förskrivas. För att man har inte råd att ha en telefon med den surffunktionen. Om man har ganska stora kognitiva funktionshinder. Och då slog det mig så här att ja, men om det inte är i daglig verksamhet vi ska jobba in att lära dem den nya tekniken, var, vem ska hjälpa dem då? Så det har blivit verkligen en dörröppnare för mig att se på ett annat sätt på den här gruppens behov. Tack. Det är ju ett antal kommuner som har gjort den här nulägesanalysen och kartläggningen och i den regionala arbetsgruppen så har vi som försökt att sammanställa, alltså vad är det lika, vad ser vi för gemensamma nämnare i de här nulägesanalyserna som är gjorda. Om vi tittar då på infrastruktur och kommunikation då, ja,
det är väldigt likt det här, att det är stora skillnader mellan vad brukarna för tillgång till internet och vad personalens tillgång till internet. Att i en lokal, i ett boende, så kan personalen ha åtkomst till internet, men inte de som bor där. Och det här påverkar ju att vi kanske inte kan erbjuda e-hemtjänst till vissa grupper för att de har inte åtkomst till internet. Det man också efterfrågat, det är ju nationella stöd kring det, riktlinjer, hjälp och stöd. Så att det känns ju väldigt bra att Myndigheten för delaktighet har det här uppdraget tillsammans med andra myndigheter. För det är det vi behöver som underlättar för oss. Tillgång och användning av produkter. Ja, vi använder jättemycket olika produkter i våra i hemmen. Det är telefoner, det är surfplattor av olika märken, det är datorer och det är olika personal som använder. Det är framförallt den legitimerade personalen som använder det här. Men vi använder inte funktionerna fullt ut. Och det man har skrivit är, här finns det utvecklingspotential. Vi måste bli bättre på att använda funktionerna i våra system eller i våra produkter. Och det här, det gäller faktiskt våra verksamhetssystem också. Att vi använder inte alla möjligheter som vi har i våra verksamhetssystem. Det här kan vi använda mycket, mycket mer, skriver man i kommunerna. När det gäller arbetet kring brukarperspektivet, så kommer det fram det här, alltså, var går kommunens ansvar? Vad är konsumentens egna ansvar? När ska vi ta ansvar? Alltså, hur långt sträcker sig? Det är ett frågeområde som kommer. Och att man har definierat målgruppen är väldigt stor och bred. Och sen ser det också väldigt olika ut vad man har för tjänster att erbjuda de olika målgrupperna. Och det beror väldigt på att om man har sett en bra produkt eller en bra tjänst, och så inför man det för den målgruppen, och så är det den som har fått det. Men en annan målgrupp i kommunen kanske inte har någon digital tjänst överhuvudtaget. Men när man har gjort de här piloterna eller projekterna, så ser man ändå att det är väldigt positivt. Det har fungerat väldigt bra många gånger och brukarna är väldigt nöjda med det. Så att egentligen behöver man kanske inte vara så rädd för det här, även om det finns den här rädslan att det fysiska mötet ska försvinna. Men det kan ju faktiskt ersättas av andra möten på, via dator eller Skype eller så. När man pratar om personal, beslutsfattare och verksamhetsfrågorna då, så har det ju varit ett antal frågor som vi har ställt. Alltså, har man någon plan? Har man något mål för e-hälsa? Har ni ett ledningssystem för informationssäkerhet? Hur är det? Hur är supporten och organisationen när det ska införa välfärdsteknik eller verksamhetssystem? Och hur vet ni och tar ni reda på vad personalen tänker och har för kunskap och kompetens kring de här områdena? Och det ser lite olika ut faktiskt. Vad som har kommit fram, det är ju att, som flera stycken skriver, att medarbetarsamtalet är en bra metod att använda för att kartlägga det här och kanske stötta personalen på individnivå. För att det man också säger, att det här bygger väldigt mycket på eldsjälar. Det finns eldsjälar som har jättemycket kompetens och de driver, och så finns det de som är rädda för att de ska bli av med sitt jobb för att man inför digital teknik. Och de har sett att medarbetarsamtal kan vara en bra metod. Det kommer också fram det här med kompetensen, att det varierar, det är jätteolika. Men man ser också behovet utav att kompetensen kanske ska vara olika, att olika grupper behöver ha olika kompetens för att vi ska klara av det här. Och kommer också ifrån flera kommuner att vi måste bli bättre på att planera det här. Vi måste jobba med projektstyrning och följa vår projektmall, inte göra genvägar, utan vara ganska nogsamma för att någon går framgång till det här. Och så kommer det fram, informera invånarna, att jobba förebyggande så att det inte blir negativa saker i pressen. Det är lite sådana saker som kommer fram i den här nulägeskartläggningen. Sen har vi tittat på samverkan, och det är ju någonting som vi försöker titta på, att hur kan vi skapa nytta tillsammans, att hur kan vi jobba mer tillsammans så att vi kan komma längre fram i vår utveckling. Och då har vi valt i den här guiden att man ska som definiera, vart är ni någonstans i den här samtrappan i eran kommun? Hur samarbetar ni med andra och med vilka samarbetar ni med? Och det resultatet visar idag, det är att de här kommunerna som har svarat nu, de jobbar på erfarenhetsutbytesnivån.
Och det är samverkan med kommunalförbunden, med Västkom eller med användarföreningar. Det är den nivån som samverkan går till just idag. Sen har jag också frågat, hur vill ni att det här ska utveckla sig? Vart vill ni vara på den här trappan någonstans? Och då ser vi också det att man vill i de här kommunerna, man vill gå högre upp i trappan. Man vill ta några trappsteg till. Och vi har ju pratat om det tidigare här idag, kommit upp det här med kravställan och upphandling. Är ett område som man känner att det här måste vi och kan vi jobba tillsammans med. Men också utvecklingsfrågor och utbildningsinsatser. Sen har vi det sista steget här när man ska prioritera behov. Och det är ju det som är grunden till att vi ska kunna som tratta ner vad är det vi ska jobba och kan vi jobba gemensamt med. Och det är inte så många kommuner som har kommit dit, för det har tagit lite längre tid att jobba igenom de här guiderna än vad vi trodde. Och det tar tid att organisera sig på hemmaplan. Men i Grästorp så har man jobbat igenom alla steg. Och om jag frågar Lena, som har varit med, nu har vi såna här tavlar där vi har jobbat och kladdat. Och när vi skulle titta på vad är det som har kommit fram kring det med prioriterade behov, när vi hade bara lite grannat innan vi la ner och sa att nej, vi kan inte göra det här än, utan vi måste vänta tills vi får mer svar. Hur tyckte du att det var att jobba med att göra de här prioriteringarna på kort och lång sikt, och vad är viktigt? Det var jättesvårt. Det var faktiskt en jätteutmaning, för det var så många saker som vi såg att vi behövde ta hänsyn till. För att, ja, så här var det. Vi tillhör en av de kommunerna som gärna har tagit genvägar. Och nu sa vi att den här gången ska vi inte ta någon genväg när vi ska börja jobba med e-hälsa, utan nu ska vi göra det ordentligt ifrån grunden. Och det var lite nytt för oss. Så vi sa det att vi måste ha en rejäl bottenplatta att stå på först. Det är liksom det första grundläggande prioriterade behoven. Och utifrån det då, vad är det som är viktigt? Och då sa vi att ja, det finns ju bara en sak som är viktigast. Och det är ju våra kunder, våra brukare. De som ska ta emot det här, de som vi är till för. Det är de vi måste börja fundera på. Och då sa vi det att de måste ju få kunskap, de måste få information, de måste få möjlighet att ta del av ITK och så vidare. Så det blev ett stort prioriterat område. Och då sa vi det, ja det är det. Men kan vi genomföra det på kort eller lång sikt? Och då fick vi fundera på, ja, kostar det pengar? Hur ser budgeten ut och så vidare? Och då har vi faktiskt kloka politiker som har lagt lite pengar för e-hälsa. Så att vi har lite pengar till detta. Så då kände vi att ja, det kunde då vara ett viktigt prioriterat behov som vi kan genomföra nu under kommande budgetår. Eller nu är vi ju redan här 2016. Nästa stora del, det är vår personal. Och om vi inte har med dem på tåget, om de säger nej, det där är ingenting att bry sig om, det är allt bättre att jag kommer hem till dig eller vad det nu kan vara, ja, då vinner vi inte så mycket heller, utan det blir tokigt och snett för de som vi är till för. Så kunskap och utbildningen även till vår personal var också ett prioriterat område. Så det var ungefär så som vi resonerade. Så vi tittade på, vad är vi till för? Har vi de resurser som krävs? Och klarar vi det under kommande år? Ungefär så resonerar vi. Men ja, det var inte så lätt. Men det var nyttigt. Ja. Det också. Det är svårt att prioritera. Ja. I alla fall jag vill göra allt. För det är inte min starka sida. Men det är viktigt, tror jag, för att sätta fokus på vad som är viktigast här och nu. Framgångsfaktorer. Alltså, vi har ju som pratat fram och tillbaka och gjort den här sammanställningen. Det är ju 10 kommuner som har gjort den här själva första delen. Och det är ett antal kommuner vi kommer få in mer underlag. Så vi vet ju inte riktigt hur den här bilden kommer förändra sig. För det kanske kommer andra input i det här också. Så att det är som lite levande här. För det är bara status för de här 10 kommunerna och det vi har fått in då. Men det som har kommit fram, eller som vi vill trycka på, som vi har kanske pratat om hela dagen, det är att det ska finnas en långsiktig strategi och handlingsplan eller finansieringsplan. Och det är det faktiskt som kommer med den mallen som vi ska ta här senare då. Tydlig organisation, roller och ansvar, vem gör vad så att säga. Kommunikation och åtkomst, att man för att kunna erbjuda e-hemtjänst eller digitala tjänster i hemmet så måste man ha en bra uppkoppling mot internet.
användning och utveckling, att det här är parallella spår. Och kompetens kommer genomgående hela tiden, att vi måste utbilda oss. Det här är ett nytt område att lära oss om, så att säga. Och nu har vi ju begreppet också välfärdsteknologi. Jag vill bara avsluta med att sammanfatta lite grann, för det här är ett ganska konkret arbete som vi har jobbat med de kommunerna som har varit intresserade i det här, att jobba med den här handlingsplanen tillsammans med oss då. Och det bygger på att ett antal kommuner är med i det här arbetet. Och när alla de här kommunerna har gjort sin kartläggning och analys så att säga, då har vi ett underlag, och utifrån det så kan vi få fram deras prioriteringar, och vi kan sätta gemensamma övergripande mål som kan gälla. Och då kan vi också lösa de gemensamma behoven i samverkan, i uppdrag eller i aktiviteter eller i projekt. Så det är som våran grundidé, att genom att alla gör sin bild, sin kartläggning, så kan vi hitta de gemensamma nämnare som vi kan jobba och stötta tillsammans med då. Och det var väl det jag tänkte, det vi tänkte säga, och det är jag, Siv, som har representerat e-samordnarna här idag. Linn Valer var med på förmiddagen, annars är det i Boråsregionen Maricel Sol. Och Lena Hallén och Marie Jarnelid har ju också varit med här, så att om ni vill få kunskap eller lite mer input kring hur det är att jobba med den här kartläggningen eller självskattningsinstrumentet, som det faktiskt också är lite likt det som komma skall när det gäller lika inom socialtjänsten, så kan man höra med dem. Lars-Olof Lindblad har också varit med i regionala arbetsgruppen, och på väskom.se så finns alla guider, finns allt material så att ni kan läsa. Om ni tycker att detta är något intressant för er som inte har varit med i arbetet hittills då. Så, det var tänkt vi avslutar där.